Bull, klick op. Okej, okay, you're muted, cunt. Jag sa att jag skulle cykla till dig och slå dig. Fäller jag spyr ner på dig. Nej. När du sover. Ni också? Ja. Ah! Varför kan du hoppa? Ja, just det, jag är svart. Så du, jag är fat. Jag vill ha fett som sitter på mitt huvud. Den där, han är låg. Jag kan inte ge, nej! Jag ska inte träffa dig, din fan. Nu ska jag ta mig byxorna. Fucking oh. Go banana. Kan inte så alla nu. Go banana. Jag kommer tillbaka. How far go banana? I go away. Go fast banana. Go go. It's left. Oh, good job, bro. Good job, bro. You're the best. Bro. Oh my god. You're the best. Oh, sorry. Are you black? No, man. I'm not black. White. How white are you? How white are you? It's brown. Shit. Fan, jag pallar inte. Jag ska fan gå och lägga mig.